Hej, är det lilla piraten? Hej. Är du magsjuk idag? Ja. Är du magsjuk men ganska glad ändå? Är det din boll? Ja. Vet du vems tröja du har på dig idag? Det är morbror Viktors gamla. Ja. Det är det. Det är morbror Viktors gamla. Ja. Hej. Kolla. Ska du peta där? Ska du peta lite? Är du världens finaste? Ja. Ja. Är det lilla piraten? Oj, pang! Var får den? Där får det. 15 gastar på schema sista. En flaska med rom. Kolla. Där är